Och då så har det blivit dags att släppa fram Jackie Tappinda från Historiska museet. Och Jackie är projektledare för ett stort projekt vi har kring Alvastra pålbyggnad i Östergötland, som du ska berätta mer om. Så varsågod Jackie. Jag är Jackie Tafflund och jag ska prata om ett klassiskt infrastrukturprojekt som jag driver tillsammans med Greg Tanner och Natalie Dims på Historiska museet. Men först lite grann om själva platsen, Alvastra pålbyggnad. För att friska upp minnet, om ni eventuellt känner till det redan eller om ni inte känner till det. Vi ligger alltså i Östergötland, Västra Tolstadssocken. Alvastra, det är foten av Omberg och inte så långt från Vätterns östvästrand. Och så i något som heter Dagsmosse, en del av Tåken i Östergötland. Och det ligger här tillsammans med mera kända, kanske medeltida fornlämningar och en megalitgrav från ungefär samma tid där det står Gallbacken här. Då är det en megalitgrav från samma tid. Det är från mellanneolitikum, det vill säga ungefär 3000 f.Kr. Och man, eftersom det är en pålbyggnad, så finns det bevarade pålar av trä, och då kan man upprätta en dendrokronologisk serie. Man kan se att de här pålarna är huggna under 42 år, men man har inte en dendrokronologisk serie som går så långt tillbaka i tiden, så det är en flytande serie. Det kallas för Alvastra pålbyggnad, men det är ju ingen byggnad i vanlig bemärkelse, utan det är en plattform som ligger ute i mossen. En plattform av liggande stockar, och den här plattformen är indelad i ett antal så kallade rum kring en spång som går både in och ut ur plattformen. De här rummen har ju inga tak eller väggar, utan de är små delar av plattformen. Och sen finns det vissa stående stockar som bildar palisader på olika håll i den här fornlämningen. Det här är en rekonstruktion. Den här fornlämningen gjordes redan i början av 1900-talet av Otto Fredin och är publicerad på vanligt sätt av Hans Browall 2011 genom Vitterhetsakademin. Och sen grevdes det en gång till på 70-talet, slutet av 70-talet, under ledning av Mats Malmö vid Stockholms universitet. Och de här grävningarna är inte publicerade av olika anledningar. Och det är de här grävningarna, de senare, Malmös grävningar, som det här infrastrukturprojektet ska ta itu med. Här ser man att Frodin grävde det som kallas för schakt F här. Ett ganska stort område i pålbyggnaden, i fornlämningen, medan Malmö grävde de här schakten som är, jag vet inte hur man pekar, ovanför här. De heter schakt S, schakt V, schakt M, schakt O och så lite schakt här. Så Frodin grävde ett stort område, Malmö ganska extensivt, Malmö grävde ett mindre område, ganska intensivt. Det här nya projektet då har vi fått pengar från Riksbankens jubileumsfond, infrastrukturmedel, och det är ett samarbete mellan Historiska museet och Stockholms universitet. Och då ska vi försöka publicera de här senare grävningarna och göra dem tillgängligt på ett nytt sätt. Och det här kan illustreras av att när det här började bli känt att vi hade fått de här pengarna, hörde en tidigare medarbetare av sig, alltså en som jobbade tillsammans med Mats Malmö på den tiden, och han hade hört att vi skulle publicera de här utgrävningarna, och han var intresserad av det. Och när jag förklarade för honom att det här var frågan om digital publicering och en så kallad upprättande av en så kallad digital plattform, då hörde han inte av sig om den här forskaren, för att
Alltså publicering på traditionellt sätt har tydligen fortfarande status, medan det här nya sättet var inte alls attraktivt för den här forskaren. För att det som vi ska göra är att vi ska registrera fynden på vanligt sätt i Historiska museets databas. Och här är ett exempel som det ser ut internt i den interna databasen. Och de blir tillgängliga med en gång då, utifrån och sökbar via vår hemsida. Så det är en sån publicering som är tänkt. Och dessutom så ska vi upprätta en digital plattform som blir som ett sorts undersökningsarkiv. Och det är sånt material som vi hoppas ska bli användbar för andra forskare att ta sig an det här materialet i framtiden. Och vad ska vi lägga upp här då? Ja, det finns ju ett stort arkiv som bland annat innehåller undersökningsbilder. Här ser vi Max Malmö i aktion i hans schakt där i påbyggnaden i slutet av 70-talet. Så de här undersökningsbilderna kan man tänka sig att vi lägger upp på den här plattformen. De är i form av diabilder framförallt som i så fall måste scannas. Sen finns det en mängd fältritningar förstås som är delvis redan scannade faktiskt. Det här är ett exempel som kommer, tror jag, att vara väldigt värdefullt eftersom kontextinformation är ganska bristfällig annars i den här grävningen. Det är inte så mycket information om i vilka härdar saker och ting låg eller i vilka stockgolv de låg i anslutning till och så. Så det tror jag, det ser ju ganska kryptiskt ut här, men när man förstorar det så innehåller de här fältritningarna väldigt mycket information. Och sen övrig fältdokumentation, dagböcker, listor över tillvaratagna pålar, man tog tillvara 800 stycken. Listor över olika sorts prov, det var ju väldigt mycket organiskt bevarat i den här fornlämningen så att det finns väldigt mycket där. Och sen finns det ju manus till undersökningsrapporter, allt sånt skulle man kunna lägga upp på den här plattformen så att andra kan forska. I viss mån kan man kanske digitalisera befintlig litteratur, publicera böcker. Och sen kan vi lägga upp texter där. Vi riktar oss framförallt till andra forskare, både nationellt och internationellt. Men vi är även intresserade av att paketera det här materialet för en intresserad allmänhet. Vi har börjat lägga upp texter på en blogg som har den här adressen. Jag tror jag var färdigt. Fredrik har inte plötsligt tappat håret utan han var tvungen att gå, men han tappade en föredragning efter lunch. Han var tvungen att kunna äta. Så att jag får tacka dig Jackie så mycket. Och alla har ju hållit tiden på ett föredömligt sätt. Så att det finns gott om tid för frågor också. Ja, tack. Jag blir jättenyfiken när du säger att det finns forskare då som själva har varit med i det här projektet som du inte är så intresserad av att delta och bidra. Och då undrar jag ju förstås om det är i Alvaste-projektet som i många andra projekt att de här personerna sitter med mycket dokumentationsmaterial hemma. Eller om det är så att allt det här har lämnats in till arkivering på ATA. Hur ser det ut med det? Det kan jag svara på. Just väldigt mycket har lämnats in. En del kanske finns hemma, just i det här aktuella fallet kanske det finns en del hemma, men väldigt mycket har lämnats in. Men där skulle jag vilja kommentera också faktiskt. För nu har jag en mikrofon. Jag har inte jobbat här så väldigt länge, men en sak som jag har slagits av
jättemycket är att de här gubbarna, de har massor med papper hemma. Och så kommer de till myndigheten eller kanske någon annanstans där de har dött. I många fall. Det tycker jag är ett jätteproblem. Då har det till exempel Elias del och möjliggjort ett forskningsarbete som inte annars hade kunnat göra på det sättet. Men ja, jag vill, pappren ska lämnas in och rapporten ska skrivas. Liksom. Annars blir det problem. Kom ihåg det här, ni som är arkeologer. Ja, i det här projektet är det ju så att en del av de som var med har ju avlidit och därför har väldigt mycket material lämnats in, men inte alla. En fråga till? Ja. Jag vill börja med en snabb kommentar. En väldigt snabb kommentar till det är ju att det här det är ju ett strukturproblem alltså på hur man ser på forskning, alltså äganderätten till forskningen. Alltså, då kan man ju ställa sig frågan, bedriver arkeologer arkeologi för någon slags allmänhetens skull eller kulturarvets skull? Eller handlar det här om det egna initiativet, den egna karriären och de här sakerna? Och det är någonting som jag tror att just när det gäller arkiv och samlingar är någonting som vi måste diskutera mer och problematisera runt. En fråga till längst ner då, en sista fråga. Jag tänker på det fascinerande, det här kommer nästan alltid upp där. Målgrupp. Alltså målgruppsbegreppet, det brukar ju vara, då brukar man verkligen undersöka det här. Alltså det existerar de facto en grupp människor som är intresserade av vara. Därför kan vi producera det. Har ni kollat upp det här? Finns det verkligen forskare i den mängden så att det är ekonomiskt försvarbart att göra det ni gör som är så intresserade av det? Jag inbillar mig att det är så. Jag har inte undersökt saker. Hur skulle man göra det? Vilken marknadsundersökning som helst. Det finns ett antal arkeologiska institutioner. Jag tycker det är intressant att RG inte ställer den frågan till er. Det blir liksom, det kanske bara blir tomt och tyst. Det kanske inte finns en den där personen som vars namn inte vill nämna. De kommer gå in och... Men tack för din uppmuntran. Ja, vi får se hur vi gör.